idag sitter jag här med Matilda. Idag ska vi göra yoga. Det är kul. Idag ska vi göra the yoga challenge. Jag har egentligen en video som jag skulle lagt ut igår typ, men det blev så här krångel med min redigering, för jag fick inte över min video till redigeringsprogrammet. Så då kör vi om, och nu fyller jag istället på iPaden, så ifall det är dålig kvalitet eller dåligt ljus eller sånt, så är det för att min iPad är dålig och typ så, så att där kommer nog inte bli världens bästa video. Men jag tycker att vi börjar, och vi ska köra 5 yoga poser. Så let's do this. Shit. Ja. Första posen är så här. Och Matilda kommer vara den som flyger. Och jag kommer vara den som ligger under. Så att vi kör. Kan du akta lite därifrån? Jag vill inte flyga in rätt in i handen. Det kommer inte göra det. Okej, ser du så. Var ska fötterna vara? Här. Ja. Tror du. 1, 2. Ja.
kommer ramla! Jag kommer ramla alltid! Jag har inte på! Okej. Det blev ju mer än fem för att vi hade så himla kul, så att säga, och lite blåmärken och så. Men det gör inget för det är gratis. Så att vi säger hej då här och så ses vi nästa gång. Så hej då! Hej då!